Hej och välkomna till Västerås idrottsgymnasium. Följ med. Mitt namn är Alex och här är vår fantastiska skola där vi pluggar samhällsprogrammet och samtidigt får chansen att träna riktigt mycket. Jag är brottare så jag kör min träning på gymmet, Friskis och Svettis. Men ni har även chansen att köra fotboll, innebandy och hästsport som träning på skoltid. Jag tycker att ni ska börja här för att ni får gå på en liten och trevlig skola med härlig stämning, bra studier, schema och träning. Häng med så ska ni få se lite mer av vad vi håller på med. Stop me,